Ja, hej och välkomna till Linet. Det är jag som är Johan och idag ska vi kika på Surface Book, höll jag på att säga, men det är Surface Laptop 2 som vi ska kika på. Det som är unikt för de här är ju framförallt den här Alcantara-klädseln här på undersidan. Och det som är nytt med den här generationen är att de har 8:e generationens Intel. Så den här tänkte vi helt enkelt ta och köra en snabb genomgång på nu så att ni vet vad det är ni köper. Och Surface Laptop 2 är en väldigt kompakt 13,5 tums Ultrabook. Den är byggt i högkvalitativa material. Vi har ett topplock här helt i metall. Som ni ser så sviktar den väldigt bra, alltså lika med lite. Väldigt rejält byggda de här maskinerna. Datorn väger blott 1252 gram och där den är som tjockast så är den bara 1,45 cm. Sedan så ser vi även att vi har en USB 3.0, en mini-DP och en 3,5 här på vänstersidan. Och så är det även utskuret för antennen. På andra sidan så har vi inte lika många anslutningar. Vi har fortfarande en andra antenn, men här har vi bara en Surface Connect. Denna går ju att använda dels för laddningen, de har ju magnetiska laddare, men går även att använda Surface Dock om du vill komma åt ytterligare anslutningar. Som vi nämnde tidigare så är det väldigt högkvalitativt bygge. Detta är mycket tack vare att det är en unibody design, alltså att man har skurit ut allt från ett enda stycke på hela underredet. Här på underredet så har vi också fläktintag och så tror jag det är utblås här inne, går inte att se härifrån. Och vi har väldigt hög finish på alla kanter, precisionsarbete rakt igenom. Och Surface Laptop 2 har väldigt bra balans mellan underrede och den här väldigt tunna skärmen som ni ser bevis på här. Och utöver ett väldigt skönt sätt att öppna skärmen så har vi också en väldigt skön nytta av att öppna skärmen. Som ni ser så loggar den in automatiskt tack vare Windows Hello-kameran och den är ögonblicklig. Och när vi öppnar den så ser vi att vi har samma trevliga PixelSense-skärmar som vi hittar på övriga Surface-modeller. Vi har alltså bildförhållandet 3:2. Vi har upplösningen 2256 i bredd och 1504 i höjdled. Detta ger oss 201 ppi, dpi eller pixeltäthet, kalla vad du vill. Skarpt är det oavsett, väldigt trevliga skärmar. Där är också en touchskärm med 10 punkts multitouch så den klarar av gester. Sedan så har den även stöd för pennan som man kan köpa till om du till exempel vill skissa på den. Du kan ta upp skissblocket. Precis som övriga, väldigt skön att använda. 4096 tryckkänslighetsnivåer. Och detta gör att du kan använda den som en fullt kapabel ritskärm. Det är inget proffsverktyg men den gör ett väldigt bra jobb oavsett. Så om du vill skissa när du är ute och reser så är det här ett väldigt bra alternativ att kika på. Men har du primärt tänkt att måla på skärmen så vill vi visa att det inte går att dra bak den hela vägen. Då är istället till exempel en Surface Pro 6 ett bättre alternativ. Denna kan du trycka ner så att den i princip ligger platt mot bordet så att du får en väldigt bra vinkel för när du ska måla. Men är du inte primärt ute efter att måla så är det bara tummen upp för att ha en riktigt bra touchskärm. Kommer säkert hitta något bra att använda den till. Och nedanför skärmen så har vi ju andra grejer som gör den här laptopen unik. Framförallt materialet runt tangenterna på hela underredet här. Det här är Alcantara-klädsel, ett slithåligt och väldigt mjukt material. Ett tyg helt enkelt. Denna ger väldigt unik känsla till hela laptopen. Dels är det väldigt skönt att vila handflatorna på. Och jag personligen tycker det här är väldigt trevligt sätt att inkorporera andra material i en laptop. Precis som förra generationen så är det ett väl tilltaget tangentbord med matta brytarlock. Väldigt trevliga att skriva på. De är hyfsat klickiga och har bra travel. Däremot är de tystare än förra generationen. De var lite mer klickiga. Men det är fortfarande lika trevliga känsla att skriva på. Och så här ser Surface Laptop 2s högtalare ut. Vacker och fin, måste jag säga. Ja, den sitter alltså under tangentbordet. Så de har gömt den här väldigt snyggt. Och nedanför tangentbordet så har vi vår pekplatta. Även den här i mött grå. Det är däremot glas på den. Väldigt trevlig att använda och oerhört bra precision. Den har Windows Precision Drivers, vilka vi vet är beprövade och väldigt trevliga att använda. Även bra klickighet i själva plattan. Så man får distinkt feedback på när man gör någonting. Däremot så går den inte att klicka här uppe. Utan den är fäst här uppe och klickig ungefär därifrån. Ja, det var ju utsidan av Surface Laptop 2, men vad har den inuti? Jo, den har en 4-kärnig Intel-processor, 8 generationen, och då är det U-processorer så det är strömsnåla, men de har fortfarande bra multitrådad prestanda och kan boosta bra.
Därtill har vi upp till 16 GB LPDDR3, så det är alltså strömsnåla minnen. Sedan så har vi också fått en uppgradering på SSD:n som nu är en snabb NVMe-disk som speedar upp. Så det är bara att välja vilken specifikation du vill ha. Det finns i5, olika mängd RAM och olika mängd lagring. Men något det har gemensamt är den här fantastiska skärmen. Väldigt trevligt underrede och grym byggkvalitet. Och en sista grej så har den också bra batteritid. Microsoft hävdar 14,5 och får man något ens i närheten av det så kommer man få väldigt bra batteritid. Men det får avsluta vår genomgång av Surface Laptop 2. Som ni ser, bra sviktar inte överhuvudtaget. Jag är Johan Pinet och vi ses i nästa video. Och missa inte heller vår genomgång av Surface Pro 6 som antagligen ligger live samtidigt som den här videon. Om du då framförallt vill måla istället. Hej då!